klart? Ett. Två. Kör. Börjar med markförlust för 5 Count Wisniewski, 8 Nio Streamline. Trots långsam inledning har vi ett Chico Anciano till täten. Där som andra två, Sofia Glass. En bit ner till tredje gästen 7, Lunda Victory. Som fjärde 3, Chocolate Charlie. Där som femte 6, Ellington SCR. Sedan har vi några längre ner till 5 Count Wisniewski. Alldeles strax upp till 500-ringen. Ett Chico Anciano och två Sofia Glass, 500 meter, 28,2. Sedan har vi en bit ner till 7 Lunda Victory, 5 Count Wisniewski. Där invändigt 3 Chocolate Charlie, 6 Ellington SCR. Där som tvåa i andra spår, en bit ner 13 Rudolf den tredje. Som i sin rygg har 12 Flying Rossi. Bakom Flying Rossi har vi 9 Homer Hess. Med där invändigt även 11 Force of Nature, 8 Nio Streamline. Där framme så har Linnea Svartling tagit över befälet med 2 Sofia Glass upp till 1000 meters passeringen. 1000 meter på kilometertiden 23,6. Med 2 Sofia Glass i täten. Några längre ner till andra hästen som i nuläget är 5 Count Wisniewski. Där som tredje 1 Chico Anciano. Uppe som fjärde nu 13 Rudolf den tredje. På dennes insida 7 Lunda Victory. Fortsatt i rygg på 13 Rudolf den tredje 12 Flying Rossi. Men man har successivt skruvat upp farten där framme i täten. Där 2 Sofia Glass före 5 Count Wisniewski. Fortsatt en bit ner till 1 Chico Anciano, 13 Rudolf den tredje. Där ledande 2 Sofia Glass har dryga varvet till mål. Några längder till 5 Count Wisniewski. Fortsatt 10-12 meter ner till 1 Chico Anciano, 13 Rudolf den tredje. Som i sin tur följs av 12 Flying Rossi. Där invändigt 7 Lunda Victory. Bakom Flying Rossi har vi 9 Homer Hess. Med i klungan även 6 Ellington SCR. Stor lucka till 3 Chocolate Charlie. Strax upp till 2000 meter. Där 2 Sofia Glass leder tillsammans med Linnea Svartling. De två varven har vi travat på 21,1. Och närmar sig 13 Rudolf den tredje på dennes insida nu 5 Count Wisniewski. Fram som fjärde 12 Flying Rossi. Där som femte nu 9 Homer Hess. 400 meter till mål, 2 Sofia Glass nu med 13 Rudolf den tredje på utsidan. Dessa båda har lämnat de övriga en bit bakom. Fram som tredje 12 Flying Rossi. En bit under banan även 6 Ellington SCR. Där framme så har 13 Rudolf den tredje. Övertag på invändige 2 Sofia Glass när vi svänger in på upploppet. 13 Rudolf den tredje länsar undan. I sadeln har vi Emilie Knutsson. Det är 13 Rudolf den tredje.